tanten är den nya hipsten. Jag tror det var Therese Lindgren som sa det för ett tag sedan. Och det har hon ju så himla rätt i. Ja, nu tror jag hon åsyftade sig själv då. Blott 30 år gammal, men ja, jag tycker det var ganska bra sagt. Hallå, hej och välkommen. Titta vad som har kommit. Där. Det är bordsbenen. De har äntligen kommit. Det tog lite tid att få hem dem för att de tillverkades på beställning. Men nu är de här och vi ska montera dem. Himla synd att vädret blev så dåligt. Det var så fint väder i morse. Men det bestämde sig för att börja regna, så det var ju lite tråkigt, men nu har det slutat och Patrik är här på baksidan och har börjat med bordet. Går det bra? Ja. Det var betydligt bättre än att vänta med. Ja, det var ganska lätt att få loss dem där. Ja, du behövde inte såga någonting. Nej. Ja, vad bra. Så jag går och hämtar benen. Ja. Ser de ser ut? Ja. Nu blir det här jättespännande att se vad det är vi har köpt för någonting. Tänk om det bara är något skräp av det. För de som inte hänger med på vad det är vi gör, så håller vi på att renovera ett gammalt furubord som vi köpte. Och det finns videor man kan kolla där vi målar om det här bordet. Och ja, det är bara att scrolla ner här i listan. Så kan du kolla om du är intresserad? Vet du vad det är för någonting, Patrik? Du vet vad det är för någonting? Ja, det är... Jo, det var ett annat. Vad heter han? Dynamit Harry plast. Jag har fått upp ölen. Mm. Och så här ser de ut då. Det gick att få dem lackerade svarta, men vi ville ha dem lite så här råa, eller de är råa. Oh, nu kom glassbilen. Har du som service att du får glassbilen ända fram till dörren? Kolla, ser du? Där är han. Du är sugen på glass, Juni? Oh, medan glassförsäljningen pågår och Patrik pysslar med borden, så går jag in en sväng. Jag tänker att jag kan berätta lite grann vad jag gjorde i fredags. Nu är jag på väg att göra någonting som jag borde gjort för länge sedan. Det är fredag idag. Klockan är 12:30 och jag ska till arbetsterapeuten för att se om jag kan få en rullstol och kanske några andra hjälpmedel, vad vet jag. Min kropp bestämde sig för att bara sova 2 timmar, så det är så, alltså det här med att boka tider med mig, det är ju, ja, det är svårt. Men det ska väl gå bra det här ändå. Det är bara så synd att jag är så himla trött. Ja, antagligen så får man inte komma in. Förrän klockan 1. Ja. Där. Ja.
Nej, säkert är det så. Man blir alltså inte insläppt på vårdcentralen hur som helst. De låser dörren och de har nog lunch att vi får vänta helt enkelt. Clean in the blackest night. In injustice day. Så där när jag är klar här inne. Det gick så bra. Hon var så gullig. Jag är glad att jag gjorde det här. Det var verkligen på tiden. Och vad glad jag är att jag har gjort det här nu. Och hon var så fin, den här arbetsterapeuten. Och så himla verkligen en... Oj, jag ska ta med glasögon. Hon var så... verkar en sån här person för mig. Hon var väldigt empatisk, men ändå så här väldigt rattåt, som vi säger är i Norrland. Att hon var liksom, det var som inga krusiduller, och hon var väldigt så här kunnig och införsatt, och det var väldigt så här, ja men det fixar vi, och liksom väldigt rak och bra, fin människa. Väldigt duktig på att läsa av andra och sådär. Alltså nu har jag en rullstol på G. Och det gick ganska snabbt och bra att pröva ut den. Och vi var väldigt snabbt överens om vad jag behövde och sådär. Jag är väldigt okunnig på sådana här saker. Men det kändes... Jag hade liksom inte så mycket själv att komma med. Så där. Jag hade lite krav så, för att jag vill väldigt gärna ha en stol som... går att reglera för den som styr i höjd. Så det, alla stolar går tydligen inte att göra det, men den här gör det. Och sen ska vi bara på rullstolen är beställd, och sen ska jag och Patrik få ett möte hos henne, ett sista möte, så att hon får lära ut hur den fungerar. Hon ska ha liksom någon sorts någon liten skola i hur den fungerar. Så ja, jag skulle, hade jag inte varit så trött idag, så skulle jag varit mycket gladare, för att, eller mycket mer entusiastisk, för att jag känner mig väldigt nöjd och framförallt stolt över att jag har klivit över den här tröskeln nu. Så ja, det är bra. Jag fattar inte varför det där satt så himla långt inne. Som jag sa, borde jag har gjort det där för länge sedan. Men det har inte alltid varit självklart att det ska fungera rent praktiskt för mig att skaffa en rullstol. Ja men i alla fall så, det har varit en process, och nu verkar det som att det kommer att fungera, och jag är väldigt, väldigt glad för det. Nu har jag inte fått den där stolen än, så att jag hoppas att den kommer att fungera bra, men jag tror det. Den såg väldigt bra ut. Vi pratade om eventuellt mer hjälpmedel och sådär, men hon sa det att tydligen så får inte hon göra hembesök, utan det är kommunen som gör det. Så då får man vända sig till kommunen om man behöver andra typer av hjälpmedel. Varför hon kunde hjälpa till där på vårdcentralen på arbetsterapeuten, det var för att jag själv kunde ta mig dit tydligen. Ja, det var så hon sa. Ja, men som sagt, det har ju varit också... extremt, extremt trött. Och det hände en olycka tidigare i veckan. Det var förra veckan. Och jag har skrivit om det här på mina sociala medier, för jag vill varna om det. Det var så här att Juni, våran ena hund, hon blev väldigt, väldigt dålig.
Hon kunde knappt gå, hon bara låg och mådde dåligt hela dagen. Och vi kunde inte för vårt liv förstå vad som var fel på henne. Och vi kunde ju därför inte beskriva för någon veterinär heller vad som var tokigt. Utan ja, det var ju som bara avvakta och se om hon skulle bli bättre. Hon var liksom inte akut uttorkad och hon var inte... hade ingen feber eller sådär, utan hon bara låg och man såg på henne att hon var väldigt dålig. Men ja, hon var liksom ganska pigg i ögonen, men hon hade svårt att styra kroppen och så vidare. Så att hon låg mest bara hela dagen. Det var väldigt obehagligt. Och sen på kvällen så... kom jag på, för vi försökte verkligen komma på vad tusan är det för fel. För det här är ju en 2-årig, liksom ung hund vi pratar om. Och det visar sig att hon har råkat få i sig en mindre mängd macadamianötter. Det ringde några varningsklockor i mitt huvud. Och det visar sig att de är jätte... det giftiga för hundar. Så det var ju ganska solklart att det var det hon hade reagerat på. Och vid det laget så hade det ju nått hela hennes system. Så att försöka behandla henne med någon akutbehandling, det var ju som för sent. Det är ju inte jättevanligt att man har macadamianötter hemma eller att hundar råkar få i sig macadamianötter. Och nu har jag pratat med så många som har hundar och de har aldrig hört talas om det här. Jag har haft hundar i snart 30 år och jag har massa andra vänner som också har hundar, som har haft hundar i många, många år och har aldrig hört talas om det här. Så det kan ju inte vara jättevanligt att det händer. Men nu händer det oss, så jag vill varna alla hur farligt det här kan vara. Då vi kom på vad det var som hade hänt, då blev Juni helt plötsligt bättre. Hon gick ut och fick bajsa ut de här nötterna och blev genast bättre. Vi kunde ju se nötterna. Så hon var fortsatt trött och så vidare. Men hon var ju så mycket bättre. Det var ju som dag och natt. Så då förstod vi att nu kommer det här att ordna sig. Men det var en pers. Så mitt system blev nog rätt så chockat. Så jag har varit helt... Jag har inte sovit någonting. På 3 dagar tror jag knappt jag sov någonting överhuvudtaget. Som en zombie bara. Ja, men nu har det börjat bli hopp om livet här även för den här tandtipsen här. Ja, så inga macadamianötter. Okej? Okay? Ska vi ha macadamianötter något mer? Nej. Inga macadamianötter, va? Nej. Nu ska vi kolla hur det går för Patrik med bordet. Ja, så här blev det då. Det var ju fint med de här benen. Vad tycker du, Ertan? Blir det bra? Och bordskivan, den ser ut så här. Den har faktiskt mörknat något sen sist. Men jag tycker att det är helt okej ändå. Det vi har gjort är att vi har färgat den här skivan med vinäger och stålull. Ganska kul. Och... de här benen, ja, men alltså jag tror att det blir bra. Fördelen med det här, det är ju att den här bordskivan har ju inte kostat oss någonting. Och de här benen, de kan vi ju flytta till vilket bord som helst. Det var ju som första gången vi målade, det kanske inte blev helt perfekt, men det blev ju ganska bra ändå. Vad tycker du, Patrik, om resultatet? Det var en väldigt kul idé. Ja. Jag tror du är mer nöjd än jag. Så alltså jag är också nöjd. Ja, men jag hade ingen aning om att nej, inte jag heller. Det var ju liksom bara, det var en kul grej. Och nu har vi ett väldigt praktiskt.
faktiskt bra bord också. Ja, så vi får se om de här benen får något nytt hem i framtiden. Men just nu så får de leva och bo här med oss. Ja, vi får väl ställa in det och se hur det blir. Ja, så här blir det då. Allt som fattas är en matta. Jag har en matta, men ja, jag har också en sån här. Ja, så var det klart. Mm. Ja, det gick ju ganska lätt att göra. Ja, det var ju inte svårt. Nej. Det tog lite tid bara för att vi beställde de här benen. Men ja, vi är ganska nöjda tror jag. Ja, det blev jättesnyggt. Ja, det blev ganska bra. Vill du se förebilder så kolla in de gamla videorna. Jag kan länka dem, det är två videor och jag kan länka dem under den här videon. Ja, men det var allt för oss den här gången. Ha det så jättebra, så hörs vi senare. Och inga macadamianötter nu till någon vovve. Okej? Nej. Ha det bra, hej då! Hej då!